Hej allesammans och välkommen till ytterligare en video. Idag ska vi prata om den otroligt virala foundationen ifrån KVD Beauty. Och jag vill, innan jag nämner det här ens mer, Kat Von D är avskum. Jag kommer alltid tycka det. Hon har ingenting med företaget att göra och det är länge sedan hon hade med företaget att göra. Så jag vill inte höra diskussioner om henne. Jag vill inte höra ord om henne. Jag tycker inte om henne. Och om ni undrar varför så är det jättelätt att bara googla Kat Von D scandals, Kat Von D nazist, alltså Kat Von D anti-vaxxer. You do you. Du får tycka vad du vill. Jag vill inte höra det. Jag kommer ta bort alla kommentarer som har med det att göra här nedanför. För det vill jag inte höra. Idag ska vi prata om TikTok-virala foundationen. Och det är ingen som har missat den här, tror jag. Det är ganska länge sedan den här började gå viralt. Men så här ser den alltså ut. Alltså den här är så fin. Det här heter alltså Good Apple. Jag kan säga exakt vad den heter. Good Apple Skin Perfecting Foundation Balm. Och jag har den i två färger. En som jag tänkte att jag kan använda typ lite mer som bronzer-ish. Och en som min foundation-färg. Och ja, det kan nog bli ganska bra, tror jag. Alltså den här gick viralt något så jävlens. Och sen så sålde den här slut över hela världen. Och det tog skitlång tid när vi fick den i Sverige. Och jag hade inte tänkt att göra en video på den någonsin. För att jag vill inte associeras med Kat Von D överhuvudtaget. Men jag har pratat om det här på Instagram etc. Och jag kunde inte hålla mig borta längre. Så idag ska jag alltså testa den här. Så, vad är då det här? Jo, det här är en infused with apple extract. Spännande. Det här är alltså ett balm. Det är alltså en fetare krämprodukt som ska sitta jättefint på torr hud. Den ska täcka väldigt, väldigt mycket. Det ska tydligen vara en väldigt högtäckande produkt. Och jag älskar bara förpackningen. Det har KVD alltid varit jätteduktiga på. Superfina förpackningar, supersnyggt allting. Och jag trycker in lite information här nu i skärmen. Exakt vad det är som gör den här unikt. Och vad den claimar att den ska göra. Slipper ni höra mig tjata. I dagens video så kommer ni också att få ett wear test. Det kanske inte blir jättelångt. För ni kanske vet om ni följer mig på Instagram. Vilket ni annars borde. Så har jag ryggskott. Och det betyder att jag kan inte sitta upp speciellt länge. Och jag ska redigera en video idag. När jag spelar in den här, så jag måste också kunna sen några timmar sitta vid datorn. Så att det blir inget superaktivt wear test, men ni kommer att få ett wear test. Och jag har i alla fall valt den här för en light 008, som är då den ljusare av de här två. Och sen har jag valt medium 036, som jag tror kommer bli jättefina färger på mig. Om ni undrar vad jag har på ögonen, så finns den videon redan live på min kanal. Det är nämligen alla de här små busarna, det är alltså Kajas senaste släpp, alltså lösögonskuggorna eller singelskuggorna. It was a ride. Den videon vill ni definitivt gå och kika på. Men ni ser ju hur den ser ut här nu ju. Så, nu hoppar vi in i den här. Jag har ingen primer på ansiktet. Jag la en sheetmask tidigare. Det här är min favorit, ABC Skin sheetmask. Och sen har jag lagt, nu ska vi se, jag hittar allting. Den här. Det här är Linda Johansens SOS Save Our Skin Cold Weather Cream. Den här är skitbra. Så här ser min hud ut just nu. Jag är ganska torr. Som ni kanske ser på läpparna, trots att jag har insmord, så är jag väldigt, väldigt, väldigt torr. Jag har flera stycken sådana här gamla finnar som jag har petat på i, jag svär, månader nu. Det här är liksom way typ början av december. Och jag kan inte sluta pilla. Det är stressen, tror jag. Allting, ångesten, nu lite tabletter för ryggen och allting. Men jag kan inte, så min hud är absolut inte perfekt. Så jag förväntar mig att den här kommer bli bra. Jag har tagit fram två stycken buffing brush. För den här rekommenderar de att använda med en buffing brush. Det är också så flest verkar ha fått finast resultat. Men jag har också blött en beauty blender som jag tänkte att jag kunde gå över med i slutet. Jag tog två stycken olika som jag har två olika färger, mest för att jag vill inte blanda ihop dem så mycket i början. Det här är Flare och jag tycker att de är jättebra. Det här är 109 och det här är 106. Båda är fantastiska. Och jag börjar med den ljusare färgen nu och 100, vad sa jag nu då? 109. Okej. Okay. Den är ganska tjock i konsistensen. Det är typ balm. Så det ska den väl vara. Åh, herregud vad mycket teckning. Okej, okay, alltså det är ju en hot minute sedan den här gick viralt. Så jag hade typ glömt bort det. Åh herregud, kolla den bara. Just keeps on going. Och vilken lyster. Okej, okay, jag tror att det här kan bli en sån jädrans dunderfavorit. Om den här bara sitter fint på mina torrfläckar. Då tror jag att det här kan bli en så dunderfavorit så att jag inte kan tala om något annat. Den doftar lite. Den är inte parfymsatt på något vis. Men den kändes väldigt så här
Om ni någonsin har doftat på typ teatersmink, så doftar den typ så. Men alltså gud, teckningen, it just keeps on going. Jag kanske inte ens behöver ha någon concealer där. Jag tar jättelite till bara här precis under ögonen. Jag kanske inte ens behöver ha någon idag. Och så tar jag lite här i min panna innan jag ska gå in med den mörkare färgen alldeles strax. Alltså, färgen är bra på mig. Den ser lite ljus ut. Jag håller fortfarande på det här med min kamera. Ni vet att jag har köpt en ny kamera. Jag jobbar lite med ljuset och så. Så det tar lite tid för att jag inte är något proffs. Men jag hoppas att ni ser min hud. Bra. Den är som sagt lite ljus. Och då har jag också, som ni ser typ här på arm, där jag haft min klocka. Jag har faktiskt ganska mycket solbränna kvar efter våran resa. Så att jag tror att den här kommer bli jättebra när allting är liksom på. Och jag är min vanliga så. Jag byter pensel bara för att jag inte vill blanda ihop dem så mycket. Och det här är som sagt en annan från Flair. Den här är inte så mörk. Jag tog med flit inte en så mörk för kräm. Men som ni ser så är den ganska mycket mörkare än mig. Men gud, den här är så jädrans pigmenterad. Alltså jag vet ju att det var därför som den gick viralt. Du vet att den är så pigmenterad. Jag lägger också lite här på näsan förresten. För där gillar inte jag att vara lika ljus. Men alltså jag vet ju att det var därför den var, gick viralt. Men hela grejen är alltså att den är högpigmenterad och återfuktande. Och sitter fint på torr hud. Och många återfuktande. Nej. Många fulltäckande foundations. Många fulltäckande foundations är ju ofta väldigt matta eller väldigt tunga. Den här känns inte tung överhuvudtaget. Lite grann runt min näsa. Men jag är väldigt torr där. Än så länge så känns det bra. Den här var två stycken jättebra färger ihop. Nu ska vi få se det här nära givetvis. Den är jättelätt att jobba med. Superlätt på liksom att få runt. Om man vill ha en krämbronzer, inte en contour, då tror jag att det här kan, alltså, då tror jag att det här kan vara ett jättebra alternativ. För att den bländar ihop jättefint. Okej, det är ju det här med ljuset när jag kommer lite närmare. Men jag hoppas att ni ser hur det ser ut. Jag har jättemycket lyster i huden. För att jag har ju ingen annan produkt på huden överhuvudtaget. Än det här balmet. Den känns dock otroligt, alltså den är inte kladdig på huden. I alla fall inte på mig. Och då är jag ju väldigt torr. Så att det kanske har med det att göra att den liksom återfuktar och bara sätter sig fint. Lite kakig runt näsan, inget ovanligt. Annars tycker inte jag att den är kakig, ingenting. Den är jättefin på min hud. Vi ska se lite. Jag ska gå över lite med en svamp nu. Det här är en Kaja. Ja, Kaja Cosmetics svamp. Den här är jättehärlig. Jag tänkte inte att jag skulle sätta den här så jättemycket. Utan jag tänker bara sätta under ögonen. Och jag känner typ att jag inte behöver någon concealer, för jag ska också sota lite grann med ögonskuggorna under ögonen. Men jag tar lite grann av LH Cosmetics, deras blotting powder. Jag tar den puffen som är med här i. Det här tycker jag är ett jättebra, det är ett blotting powder. Men det är ett jättebra typ, jag använder det typ som ett setting powder på min torra hud. För det är så lätt puder. För att det inte ska kaka när man är oljig så är det också otroligt lätt formula. Jag har tyckt om den här ända sedan lansering just under ögonen på min väldigt torra hud. Men det är ett blotting powder så det kanske inte funkar lika bra på alla. Men för mig, really good. Jag tror bara att det är där jag sätter puder. Jag lägger på lite rouge, lite highlighter, ögonskugga. Och sen ska ni få se hur allting ser ut innan vi kör Wait a Step. Och så här ser alltså basen ut. Jag la bara lite highlighter från Anastasia Beverly Hills till deras Amrise highlighter. Och sen tog jag lite av Beach Babe, vad heter den här då? Nu, alltså det är från Nude Sticks, men det är deras All Over Face Bronze Color i Beach Babe. Och lite läppglans ifrån Pat McGrath, det är i färgen Wicked Whisper. Så ja, det är det jag har på ansiktet. Men alltså den här ser så himla fin ut. Så mycket liv, så mycket allting. Alltså jag älskar hur den ser ut. Det ska bli kul att se hur den ser ut under dagen. Om den kommer fortsätta hålla bra. Ni kommer få minst 2 stycken check-ins. Det kommer bli minst 8 timmar allt som allt. Och jag hoppas att ni är taggade på att följa med. Men alltså den här är så himla fin hittills. I am very excited for this. Jag tänker inte säga att jag har glömt bort det. Men jag har nog tagit fan glömt bort det. För nu är klockan redan 17.48. Det betyder, gud när startade den här 12 och någonting. Jag kommer inte ihåg, jag tror att klockan var 12.06. Nu är klockan 17.48 så är det. Och jag har ätit. Jag har lagat mat, jag har ätit mat. Jag har redigerat Kaja Cosmetics-videon som jag har på ögonen. Jag har gjort allting med den. Vi har varit ute.
Jag har vilat lite i soffan dock, inte med huvudet i sängen. Det jag kan säga är att den här foundationen är fruktansvärt fin. Alltså den är så himla fin. Men på ställen som ni vet, alltså okej. För till deras försvar så är inget smink snyggt på typ sår och så. Men på de här torra fläckarna som jag har då, de här små såren som jag har inte kan låta bli att pilla på. De kommer vara där flera månader för jag kommer inte kunna låta bli att pilla på dem. Och lite runt näsan har det lagt sig lite grann. Utöver det, om man tittar typ på kinder, resten utav pannan och så. Mwah! Alltså wow, näsan sitter kvar, jag tror jättefint. Ja, ser jättefint ut. Under ögonen är det inte perfekt. Men den här inte, jag var bara lite lat när jag talat. Orkade inte gå och hämta en concealer förut. Trots att den concealerna är legit här typ. Men jag orkade typ inte göra det. Så att jag hade nog inte haft den under ögonen igen. Men det var väl bra att jag testade det. Tänker jag, så har jag det ur vägen. Men jag älskar den hittills. Wow, den är så himla fin. Jag är övertygad om att jag hade kunnat rätta till. Jag ska testa om jag kan göra det. Jag tar svampen bara. Den har typ torkat. Jag ska bara se om jag kan. Jag brukar inte fixa till den här. Men det är fett mycket runt näsan. Det blir väl lite bättre, men det spelar ingen roll. Den ser skitfin ut verkligen. Och jag hoppas att ni ser nära nog. Som sagt, jag har så ett jävla problem med ljuset nu. Om jag går närmare, så jag vet inte om jag kan göra det. Men det är verkligen jättefint. Den är väldigt, väldigt lystrig. Så om det är så att man, om man har till exempel en svamp så här. Om det är så att man är väldigt oljig. Då kan man ju alltid trycka lite, du vet, puder här och så. Men jag känner typ inte att jag behöver det. Eftersom jag är en torrperson. Men jag tycker att den är jättefin. Jag är jätteimponerad. Jag är inte chockad att den är så här fin. Eftersom den har gått så otroligt viralt. Men den är jättefin. I like it a lot. Vi syns igen om, vad sa jag nu då? 12. 1. 2, 3, 4, 5. Det är alltså gått, vi säger att det har gått 5,5 timme. Jag håller ut i sådär 3,5 timme till kanske. Om vi har tur så återkommer vi och ser hur det ser ut efter en hel dag. Och jag håller inte tillbaka alltså. Jag försöker få mycket saker gjort idag. Hej igen. Jag tog mina värktabletter, la mig i soffan och sov. Jag har filmat, jag har gjort massor. Men alltså den här basen, kan vi prata om den? Alltså wow. Jag har haft det här sminket på mig i lite mer än 9 timmar. 9 och 20 kanske ungefär. Och allting ser så fint ut. Jag börjar bli ganska glansig. Alltså till och med jag tycker att det börjar bli så. Näsan har släppt ganska mycket. Det ligger ganska mycket så här. Men jag är helt övertygad om att jag liksom har, ni vet, gnuggat och hållit på och så. Ser liksom inte något värre ut runt mina sår eller runt någonting annat. Så att den här foundationen får helt vansinnigt fint betyg. Jag förstår verkligen hur och varför den här har gått viralt under 2021. För den är verkligen så himla fin. Så att tycker jag att den är värd pengarna, det tycker jag faktiskt. Det finns många bra foundations, men den här är, I like it. Jag gillar att den är vegansk, jag gillar att den finns i bra färger. Jag gillar förpackningen, jag gillar hur den ser ut. Den ser jättefin ut på min torra hud. Och jag gillar den jättemycket. Jag hade inte använt den under ögonen igen. Kanske om jag inte skulle haft sminket på mig så jättelänge. Men nu ser jag rätt crusty ut under ögonen. Men det är inte en concealer, utan det är ju en foundation. Så det känns väldigt bra. Jag har inte känt mig torr eller stram det minsta. Inte ens på mina torrfläckar. Vilket jag tycker känns bra. Som sagt, det är runt näsan det har lagt sig. Kan lika väl ha varit jag som inte liksom rörde ut ordentligt. Det är såklart bara ett första intryck det här. Så vi får se hur det blir. Vad tycker ni om det här? Är det någonting som ni är sugna på att köpa? Lämna gärna era tankar nere i kommentarsfältet. Glöm inte bort att alla produkter alltid är länkade nere i beskrivningen. Om det är så att ni är sugna på någonting. Tack så mycket. Hej då!